Hej, jag tänkte faktiskt vlogga idag istället för på lördag. Jag gör det idag för på lördag, alltså övermorgon, kommer inte jag hinna. Eller jag kommer vara trött för att imorgon kommer jag göra en fest. Så jag börjar vlogga idag och jag kommer lägga ut den idag. Alltså torsdag. Vi kom till Malmöhusen idag, ungefär klockan någonting över 3. Tror jag. Nej, det är fel. Jag menar igår kom vi. Vi åt vår Sibylla och det var inte jättegott men det var helt okej. Just nu sitter jag här i mitt rum i Malmöhusen och har precis ätit middag. Och vi åt spaghetti med kött och sås som ni vill veta. Jag har tittat på bloggar, på videor och uppdaterat på Cruz Elena Gomez på Instagram om ni vill gå in och titta. Jag har även lagt upp en bild på min egna Instagramkonto, @nolnolcat. Om ni vill gå in och titta där ni. Det vi kommer göra imorgon, det är att imorgon kommer det vara fest, så de kommer väl klockan 3 eller 2, jag vet inte riktigt. Och de kommer väl hålla på rätt länge. Så vi har förberett hela dagen. Jag och min brorsa gick ner till stranden för att bada. Det var bara jag som badade, för Henke ville inte det. Så han var badvakt. Och det var jag glad för att han var. För att annars skulle inte jag få gå ner och bada. Mer jag har gjort idag är att jag har refsat kottar. Jag har svarat på lite frågor. Lite överallt. Jag har varit rätt aktiv idag men ändå inte. Det är väl det som har hänt. Och för 2 dagar sedan så var det skötarkurs i stallet. Och då så fick jag rida Mumrik som var en stor häst. Blue som är ponny, så fick jag rida Blue igen. Och så fick jag rida Lupus. Så det var de hästarna jag fick rida på 2 dagar. Där vi även duschade och tvättade hästarna. Och det var jätteroligt. Jag fick träffa alla mina stallkompisar och det var helt fantastiskt. Och nästa vecka, eller inte nästa vecka men på måndag. Nu på måndag börjar ridskolelektionerna igen. Så alltså på tisdag börjar mina lektioner. Och jag är så glad för det. För jag har verkligen saknat stallet som in i grymtans. Vi kommer åka härifrån Mälarhusen på måndag förmiddag. Så då kommer vi vara hemma i Lund igen. Så det är det. Det var min vlogg för den här veckan. Och jag hoppas verkligen ni ger den en tumme upp på YouTube, ger ett hjärta på video för mig och skriv en kommentar på min blogg. Det här är min outfit idag. Det är en byxkjol i olika färger med 2 små här var det. Så. 2 små fickor och ett simpelt svart linne. Det var vloggen för den här veckan och jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. Jag gör väldigt, väldigt mycket för er och det gillar jag verkligen. Så hejdå!